Jag heter Steph Gaines. Jag brukar göra seriefanzin till festivalen. Jag har gjort ganska många. Mitt senaste projekt är en webbserie som heter Quiet Crowd. Den handlar om några 20-plussare i en storstad och alla känslor som inkluderas i det. Vår huvudperson vill mest veta vad det innebär att vara en rimlig vuxen, men hon har några saker som hindrar henne. Jag kan köpa Början i bokform i min webbutik. Där finns även lite andra serier som jag gör. Till exempel så skriver jag ett vampyrserie-epos som min skickliga kollega Jesper Nordqvist tecknar. Från student till nattknegare till heltidstecknare så har Stockholms internationella seriefestival varit ett årligt inslag i mitt liv. En plats att träffa vänner och kollegor som annars har längt bort och en plats för möten med ens läsare. Det är tråkigt att det är som det är just nu. Men jag hoppas att den här digitala varianten kan göra att fler personer får upp ögonen för den här fantastiska seriefestivalen. Uh-oh. Your headache starts to pound. Its tension tightens your nerves. Feel it? Hello. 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 My name is Dennis Lindfors, and this is Nicholas E. Gray. Together we make Headache Comics, a comics anthology with adult esoteric, funny, depressing, satirical, dystopian, political comics, prose pieces, art, and interviews. With contributions from Ed Henry Flynn, Robert Crumb, Lisa Carver, Mukunda Rao, Sigbjørn Lilleng, Dennis Worden, Alma Leverström, Louis Brawley, James Farley, Masahiro Sugano, Isis Milas, and Ace Backwards, John Poon, Robert Roberts, Ben Ferko, Carl Yuri, Jason Atomic, Stacey, Ben Roberts, Stacey. Hola, mi nombre es Amalia Álvarez. I come from Ayala. I'm also a cartoonist. My drawing focus on political and anti-racist comic with representation. And here you have my 12 first book in Spanish, English, and Swedish. The fanzine Contrapunk, they are based on real history. And our last comic is a deal where we know why it's ridiculous, the everyday racist. So welcome to visit my webpage, amaliaalvarez.com. Ciao! Nu är det seriefestival. Den här festivalen har jag med mig min senaste bok, Feltänkt, som man kanske känner igen från Instagram-kontot med samma namn. Strippserier som är roliga och med igenkänning för vuxna. Mina vänner Zack och Ting följer alltid med mig på alla event. Det här är äventyret Jobbiga jävlar som man även kan få i en schysst box. Men jag har också ett nytt äventyr med Zack och Ting. Det är premiärhelg för under Stockholms internationella seriefestival. Besök festivalen på kulturhuset stadsteatern.se/seriefestivalen. Där hittar du mitt virtuella bokbord och en massa andra serieskapare. Så passa på, det kommer att finnas massa nya fina grejer där. Och också säkert en massa fina erbjudanden också. Jag har det, så kom dit, kolla, se vad jag har. Hej festivalen! Studiecirkeln Serieskaparna här. Vi håller till på Census i Växjö. Du får också vara med om du vill. Det är inte så många som vågar komma hit nu för tiden. Men Marcus är här. Och Johan är här. Och dessutom så är ju Marie här. Vad vi gör för någonting? Jo, Marcus håller på att göra en serie. Jag håller på att göra en serie om det här gänget. Jag har gjort lite annat innan också. Bilder, böcker, monster och grejer. Några av oss som är med, vi håller på med svenska superserier. Vi håller på att sätta ihop 19:e numret nu. Den kan man köpa i framtiden. I nutiden kan man också köpa saker. Det kan man göra på Fosfor eller på tidskriftsmusiken.se eller på uddaapa.se. Och i synnerhet så tycker jag att man kan göra det nu när det är festival, även om det inte är en vanlig festival. Så det är ju trevligt att det är festival, det är mycket annat man kan göra när det är festival. Så att jag tycker att ni ska
ha en trevlig festival så gott ni kan nu, trots att ni inte får liksom tafsa på varandra så mycket. Sush.